Välkommen till bandsågverket i Sundhult. Vårt Trackmet TTP 600 med hydraulik som vi har här. Det vi har gjort med vårt sågverk som vi köpte för ett par år sedan, det är att vi har bytt till Micron Pro sågdator eller datamotställare. Och det är ju den som kommer med de nya Trackmet. Och vi håller på att göra en liten serie med olika filmer om den här sågdatorn där vi vill visa hur den fungerar och hur man kan använda den, så att du som tittar på den här filmen har nytta av det innan du ska köpa ett sågverk eller om du har skaffat ett sågverk och vill se mer hur den fungerar. Så vi har gjort en hel spellista om den här datamotställaren Micron Pro. Idag så tänkte jag berätta mer om Bump Up-funktionen. En funktion som gör att jag bara genom en knapptryckning kan höja huvudet och lätt kunna arbeta vidare med det jag har sågat. Och där finns 5 olika sätt att ställa in den här Bump Up-funktionen. Och det är det jag tänker berätta om idag. För att göra det här på ett bra sätt så har jag gjort en liten mall här på ett sågutbyte jag vill ha ur en stock. Och jag tänker mig här då att vi har en utbake och så vill vi ha en 50, en 25 och en 25 ur den här lilla biten som jag har sågat ur här. Eller tänker mig att jag har sågat ur. Och så har vi snitten här, sågsnittet där själva sågbladet kommer att gå, som tar upp ungefär 2,5 millimeter. Och det är det som vi ska titta på, hur Bump Up-funktionen fungerar. Hur de fungerar mot den här. I den här inspelningen så kommer jag köra på den här sågutbyteslistan, alltså 50, 25, 25. Vi visar i en annan film hur man kan göra lite olika sådana sågutbyteslistor. Jag har riggat en kamera här nere som spelar in det som, hur bladet kommer där på själva den. För att visa hur den är. Får vi se hur bra jag har lyckats att rita på den här pappskivan som ska motsvara det här blocket som låtsas att jag har sågat ut, som är 125 brett, och sen vill jag ha ett utbyte på 50, 25, 25. Och hur man lägger in olika sådana sågutbyteslistor, det får vi titta på i en annan film. Så du får veta hur det fungerar. Men i det här fallet så gör jag så att jag kommer alltid att börja med att gå till 105. Vilket ska motsvara den höjden då det översta snittet ska vara, där vi sågar av utbaken. Sen beror det alltså, det här är ju felmarginalen dels på hur jag har ritat, hur exakt jag har ritat på den här. Plus att det finns en viss felmarginal i huvudet. Vi tolererar ett fel på 0,5 mm tror jag det är, som den försöker hitta att den ska vara på då. Jag kan titta här borta på den skalan som är här. Och den är precis på 105. Så är det inte på 105 här nere just nu, så beror det mer på att jag har ritat lite fel än att det är fel inmätt, eftersom den skalan visar exakt 105 där. Och det kan ju då vara, det kan ju trots allt, det står 105,0 här. Och den mäter med en väldigt bra noggrannhet där i alla fall. Man ställer in alla funktioner genom att trycka här så att det kommer upp ett F. Och i det här fallet när det gäller Bump Up-funktionen så är det F30 för att ställa in vilken typ av Bump Up-funktion du vill ha. Och sen så finns det en 31 som talar om vilken extra höjd som ska gå, en extra distans upp över som ska gå. Vi kallar den för D här, en distans som ligger på 31. Vi kan börja med att på 30 talar om att vi vill köra funktion 0 på Bump Up. Vilket betyder att Bump Up-funktionen är helt avstängd. Och då betyder den här knappen här som är Bump Up-funktionen, den kommer bara att flytta huvudet upp och ner.
Och här borta så har jag kopplat en extern bump up-funktion. Och det blir ju samma funktion på den då. Att den bara flyttar huvudet upp. Så jag kan använda de här 2 knapparna för att flytta huvudet upp och ner. Om vi då sedan ändrar funktion, då trycker jag på den här knappen F30. Och då vill jag prova här först att köra bump up-funktion 1. Bump up-funktionen 1 är till för om du kör med virkesretur. Att du har ett såghuvud som egentligen har grejer bak på som kan dra med sig den senaste sågade utbytet bakåt. Så att du kan ta hand om det. Eller för den delen om du arbetar så att du låter huvudet gå ända fram och då plocka väck utbytet. Så gör vi ofta i Sundhult, att vi har huvudet längst bort när vi plockar väck för att det underlättar. Vi slipper gå runt huvudet. Vi har vår slang här borta som kan komma i vägen om man vill komma åt. Och då är det skönt att ha huvudet i den bortre änden. Så att den här funktionen skulle nog passa oss här i Sundhult egentligen. Men då sa vi det. Vi sätter in 105 och så trycker vi på... Vänta här nu. Nu har jag glömt en sak. Vi tar bort det här. Så. Och vi skulle ställa in en annan funktion här först. Och den låg ju på 31 och var en extra distans. Och den är inställd standard 5 mm. Och jag sätter den till 10 mm för att det ska bli lättare att prata om det och få bra räkneexempel på det. Så jag matar in 10 där. Då har vi gjort det. Nu så skriver jag in 105 och så väljer jag att gå till den. Nu såg man det att huvudet letar efter läget inom den här 0,5 mm och den gör 10 försök att hitta det här läget. Jag har hittills inte varit med om att den inte har hittat läget och den kanske har fått använda 4 gånger för att hitta rätt läge. Så att den är ganska effektiv på det. Vill man att det ska gå snabbare att hitta läget så kan man ju öka den här felmarginalen till 0,8 mm så går det fortare att hitta sitt läge. För att bump up-funktionen här nu ska fungera så måste jag lägga in en såglista. Så vi lägger in samma såglista varje gång. Så tänk dig att vi redan har matat in en såglista över det utbyte vi ska såga. Och då är vi på 105. Och då kan jag använda den här bump up-funktionen. Antingen genom att trycka på den här knappen med en pil uppåt på själva panelen. Eller så kan jag använda den externa som vi har här monterat här i Sundhult som är här borta. Trycker jag på den så kommer huvudet att gå upp till ungefär 115 millimeter. Och då är det ju fritt bakåt så då kan jag plocka bort den här utbaken först. Och lägga undan det. Det här är ju lite speciellt precis i det här läget. Jag kan ju gå upp högre genom att trycka på de här såghuvudet upp och ner. Eller trycka en bump up till för att komma upp över den här själva utbaken där. Så jag kan ta tillbaka huvudet om det är det jag vill göra. Sedan kan jag välja att trycka på den här knappen på panelen, den här orangea knappen med pil ner, för att komma till nästa snitt. Eller som vi gör här i Sundhult, vi har monterat en grön knapp här som markerar Next Cut. Och i det här fallet så ska den gå ner till 77,5 mm för att placera sig rätt för nästa snitt. Och det ser vi här på displayen att den gjorde. Och då kommer den att ta nästa snitt och den har tagit hänsyn till själva sågbladet. Och så har vi sågat, kommit fram. Jag trycker bump up. Och då hoppar huvudet upp till 87,5. Alltså 10 mm, den här distansen som vi la in. Och när jag backar huvudet så kommer det gå fritt från själva blocket och kunna dra med sig det här utbytet, den här 25 med sig bakåt så att man kan ta hand om det. Eller alternativt då att man har plockat väck den innan så går det fritt att backa huvudet. Och denna gången så trycker jag på panelen för att visa att det är samma och då kommer vi gå ner så att vi får ett utbyte på 50 mm. Och där ser man att den
sökt upp platsen att den tog en extra gång för att hamna exakt på 500 eller 50 mm. Och jag har ju bump up på den sista här också så att den går fritt och då hamnar den på 60 mm så jag kan backa huvudet över den sista biten också. Så är vi färdiga där sedan. Om vi då går över och så går vi in på 30 och så väljer vi bump up-funktion 2. Och bump up-funktion 2 det är egentligen när du alltid vill göra en återgång tillbaka till denna sidan sågen innan du plockar väck utbytet. Så det betyder att du behöver gå upp över utbytet som du har sågat. Om det är en brädad regel eller någonting så behöver du komma upp till den. Och så lägger vi till distansen. Och distansen den nollställdes för varje gång vi byter den här. Nu skrev jag fel, jag kan backa där, trycka 31 för det är där jag ställer in. Ni ser den är inställd på 5 mm, jag vill ha den på 10. Så, då är den rätt igen där. Och så matar jag in en lista här på vad jag vill såga. Och när jag har matat in det här så kommer den gå upp till den höjden där den listan slutar. Vilket är 105. Så vi kommer tillbaka till samma läge igen. Och då säger vi att nu har jag sågat. Jag trycker bump up. Och då går den upp till 115 mm. Och sen trycker vi next cut. Oj, det var många gånger men ni ser att den hittade rätt läge här i alla fall på 77,5 mm. Och säger vi att jag har sågat och nu vill jag ju komma upp över den här 25an som jag precis har sågat så att den kan ligga kvar medan jag backar huvudet. Och då går den upp till 115 igen så att det går fritt där. Och så kommer jag tillbaka hit och ska såga nästa snitt. Och då går den ner till 50. Och för att jag ska kunna ta tillbaka den här, köra tillbaka huvudet, trycker bump up så ser ni där att den går ovanför den sista utbytet som jag gjorde där. Och sen så är det ju klart där egentligen. För jag har ju sågat det sista utbytet så då kan jag bara plocka väck det. Då är vi på funktion eller bump up funktion 3. Och så ska vi komma ihåg då att den här 31an den står på 5 mm när jag 5 mm när jag har ändrat det. Så då trycker jag så här igen för att jag vill ha distansen 10. Den här gången så är det lite annorlunda. För den här gången så vill den att jag matar in manuellt vilken höjd jag ska gå ner egentligen för att såga. Så då säger vi att jag ska såga en 25. Och så matar in det. Och så sågar jag detta snittet här. Och det som händer nu när jag trycker bump up det är att jag kommer ovanför den här 25an. Trycker jag sedan 25 igen, att jag vill såga det igen. Då är den där på samma ställe och då får jag trycka ner den en gång till. Så det här är mer ett manuellt förfarande när jag sågar uppifrån och neråt. Och tar hand om bitarna efterhand uppifrån och neråt. Jag vet inte, jag ser inte jättestor användning för just den här funktionen med bump up-verkan där också. Det går ju ganska smidigt att bara köra med manuellt upp och ner. Så jag ser inte helt och hållet klart för mig vilket användningsområde det är för just den här. Jag hade valt att köra med pil upp bara så att jag vet att jag kommer ovanför. Och så hade jag valt att ha en annan bump up-funktion lagrat på den här knappen. Vi fortsätter.
Och gå vidare till den sista bump up-funktionen som är 4. Vi kunde ju välja läge 0 som var avstängt. Men då väljer vi 4. Och vi matar in vår såglista här som det vi vill såga. Och den letar sig upp till 105 igen. Precis som vi vill. Och nu så sågar vi ut baken. Och så plockar vi bort den och kan backa tillbaka utan problem för att den ligger ovanför. Notera här nu. Nu var den på 110 eftersom jag inte ställde om F31 till 10 mm. Så istället för 115 som det har varit innan nu så är det 110 mm här. Så det skiljer 5 mm mot det jag visade tidigare. När jag gör next cut så kommer den gå ner. Så att vi kan ta ut den första 25an där på 77,5. Vad händer nu när jag trycker bump up? Jo, den kommer gå upp till 110 igen, vilket betyder att den går upp över hela högen, över hela det blocket. Jag kan lämna kvar alla bitar som ligger där och komma över. Så jag kan göra det här en gång till. Då kommer den gå ner till 50. Och där när jag har sågat den 50 och trycker på bump up så går den upp till 110 så den går ovanför hela den här högen. Så den går ju 105 som var där vi började göra första snittet för utbaken plus 5 mm som är standardmåttet i den här distansparametern som ligger på F31 här. Vi kan se om jag trycker F31 och går in i den menyn så ser ni det att det är 5 mm som den är inställd på. Och du kan alltså göra precis samma sak. Vi sätter den på 10 mm för att få det här 115. I det här läget så kan man också utnyttja den här minnesknappen eller man lagrar en höjd. Så tänk dig här nu att vi har sågat bort utbaken, vi plockar bort den, vi trycker bump up och den går upp ovanför och vi trycker next cut, jag gör det här borta. Men här kan jag då också välja att lagra denna placeringen med ett knapptryck där. Så nu har vi sågat denna. Jag gör bump up. Då går den bara precis ovanför. Och sedan när jag trycker next cut så går den ner dit. Och när jag trycker bump up så kommer den gå upp till den höjden som vi sparade genom att trycka på den här knappen. Så då kan jag alltså välja att alltid återgå till den nivån där jag lagrade höjden med hjälp av denna knappen. Läge 4 kan också programmeras in att fungera när du trycker på den här robotknappen här uppe. Det betyder att istället för att trycka på den här så kan jag trycka på den för bump up. Den här gången när jag har matat in den här listan, såglistan på det vi vill såga, så är den på 105 nu. Och så sågar vi den utbaken, vi tar bort den utbaken. Nu trycker jag på robotknappen här uppe istället. Och då ser ni att det går den till 115. Jag kan ta väck utbaken och backa tillbaka sågen. Jag trycker på next cut. Och vi tar ut nästa 25. Det ser vi, den är på 77,5 där. Och jag trycker robotknappen, då ska den gå upp på 115 igen. Och det gjorde den. Och next cut. Robotknappen igen. Och den går upp till 115. Så den knappen har vi programmerat ska fungera som bump up-funktionen 4 här. Och så sedan så kör vi i Sundhult så kör vi på vår ska vi skriva här, F30. Så brukar vi köra funktion 1. Och det var den som motsvarar om du hade en virkesretur eller plockade bort virket när du står i den bortre änden från sågen.
Och det är ju grymt användbart att det går så snabbt att byta funktion. Det är bara att trycka på den här inställningsknappen, gå in i menyn och så välja den funktionen du vill ha. Så att beroende på vilket arbete du ska göra så går det ju snabbt att välja ett annat bump up-läge. Jag tycker det är jättepraktiskt att det går att ha 2 med roboknappen och det som är standard på den här då. Så vi har ju 1:an där och 4:an där och distans 10, så då täcker vi nog in det mesta som vi vill arbeta med här på vårt sågverk. Nu fick du ju en snabb koll på lite hur man kan lägga upp en lista för det sågutbyte du vill ha av ett block. Men det tänkte jag att vi ska titta vidare på mer och berätta mer om så du kan få bättre förståelse. För här finns det några bra funktioner tycker jag. Vi syns i en senare video.